kombination av eget arbete och hjälp från en kompetent lärarkår bidrar till en seriös atmosfär som får mig att känna mig stolt över att vara delaktig i Fria Läroverken. En bra gemenskap. Man får resa utomlands om man visar att man vill. När man behöver prata med någon lärare så finns de där. Bra utbildning och bra hjälp att nå önskat betyg. Vad som är positivt med Fria Läroverken är alla möjligheter. Du får allt du behöver för att genomföra dina idéer. Och lärarna stöttar alltid det. Lärarna är bäst, lektionerna är jättebra. Och jag tycker om att det är 3 timmar med rast. Maten är jättebra och mattanterna är underbara. Skolan är väldigt öppen, vilket jag tycker är jättebra. Jag tycker lärarna är skitbra och jag gillar att lektionerna är så långa. Och att man bara har max 2 lektioner om dagen. Jag tycker det är bra att i alla fall vår klass är inte så stor. Och jag tycker det är kul när man har lektioner med andra klasser ibland. Jag behöver aldrig vakna upp och känna att jag är välkommen hit. Utan alla har en bra attityd, så man trivs ändå. Det som är mest positivt är helt klart min klass. Det är underbara, kreativa och intressanta människor som gör skolan rolig. Jag tycker om hur tillgängliga lärarna är genom mail- och Facebookgrupper. Jag tycker också om alla dataprogrammer vi har. Det finns bra lärare som lyssnar och förstår och kan anpassa arbetssättet så att det passar just mig.